Mossa, mossa på er alla människor på barnen. Nu är det jag igen som ska läsa om vadmalsvåden. Och det är kapitel XXI, alltså 10 och 10 och 1, 21, kapitel 21. Och lördag 23 april är det. Pojken, han for fram högt upp i luften. Han hade den stora östgötaslätten under sig och satt och räknade de många vita kyrkorna som höjde sig ur små trädungar. Det dröjde inte länge förrän han hade hunnit till 50. Sen blev han så förvillad så att han inte kunde hålla ordning på räkningen. De allra flesta gårdarna var bebyggda med stora vitmålade tvåvåningshus som såg så ståtliga ut att pojken inte kunde låta bli att förundra sig över dem. Det måtte inte bo några bönder här i landet, sa han för sig själv, eftersom jag inte ser några bondgårdar. Då skrek alla vildgässen: här bor bönderna som härskap, här bor bönderna som härskap. På flätten var is och snö försvunna och vårarbetet hade börjat. Vad är det för långa kräftor som kryper fram över åkrarna, frågade pojken om en stund. Plogar och oxar, svarade alla vildgässen. Oxarna rörde sig så långsamt på åkrarna att det inte kunde märkas att de flyttade sig. Och gässen ropade till dem: ni kommer inte fram förrän nästa år. Ni kommer inte fram förrän nästa år. Men oxarna blev inte svaret skyldiga. De lyfte mularna i vädret och bölade: vi gör mer nytta på en timme än sådana som ni gör i hela ett liv. På några ställen drogs plogarna av hästar. Dessa gick fram med mycket större iver och hast än oxarna. Men gässen kunde inte låta bli att retas med dem heller. Skäms ni inte för att göra oxgöra, ropar de till hästarna. Skäms ni inte att sköta oxgörat? Skäms ni inte själva att göra latmansgöra, gnäggade hästarna tillbaka. Medan hästar och oxar var ute på arbete gick stallgumsen omkring hemma på gårdsplanen. Han var nyklippt och lättrörlig, knuffade omkull småpojkarna, körde in bandhunden i hans koja och gick sedan och stoltserade som om han vore ensam herre på gården. Gumse, gumse! Vad har du gjort av din ull? Frågade vildgässen som for förbi upp i luften. Den har jag skickat till dragsfabriker i Norrköping, svarade gumsen med ett långt bräkande. Gumse, gumse, vad har du gjort av dina horn? Frågade gässen. Men några horn hade gumsen till sin stora sorg aldrig haft, och man kunde inte göra honom värre förtret än att fråga efter dem. Han sprang omkring en lång stund och stångade i luften, så ond blev han. På landsvägen kom en man som drev framför sig en flock skånska grisar som inte var mer än några veckor gamla och skulle säljas uppåt landet. De traskade på tappert så små de var och höll sig tätt intill varann, liksom för att få skydd. Neff, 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 vi har kommit för tidigt från far och mor. Neff, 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 hur ska det gå med oss fattiga barn, sa smågrisarna. Inte en gång vildgässen hade hjärtat föra spektakeln med sådana små rackare. Det blir bättre för er än ni någonsin kan tro, ropade de när de for förbi dem. Vildgässen var aldrig i så gott humör som när de fick fara fram över en slättbygd. Då gjorde de sig ingen brådska utan flög från gård till gård och skämtade med tamdjuren. Medan pojken red fram över slätten kom han att tänka på en saga som han hade hört någon gång för länge sedan. Han mindes den inte riktigt, men det var något om en tjorte som till hälften var sömnad av guldvävd sammet och till hälften av grå vadmal. Men den som ägde tjorten prydde vadmalsvåden med så mycket pärlor och ädla stenar att den lyste skönare och dyrbarare än gyllentyget. Han kom ihåg det där om vadmalsvården när han såg ner på Östergötland,
därför att det bestod av en stor slätt som låg inklämd mellan två bergiga skogstrakter, en i norr och en i söder. De båda skogshöjderna låg vackert blåa och skimrade i morgonljuset som om de vore täckta med guldslöjor, och slätten som bara bredde ut sig, den ena vinternakna åkern efter den andra, var i och för sig inte vackrare att se på än grå vattmån. Men människorna hade nog trivts väl på slätten, därför att den var givmild och god, och de hade försökt att pryda den på bästa sätt. Där pojken for fram högt uppe tyckte han att städer och gårdar, kyrkor och fabriker, slott och järnvägsstationer var utsållade över dem som små och stora smycken. Det blänkte i tegeltaken och fönsterrutorna lyste som juveler. Gula landsvägar, blanka järnvägsskenor och blå kanaler löpte fram mellan orterna som silkessydda slingor. Linköping låg kring sin domkyrka som en pärlinfattning kring en dyrbar sten, och gårdarna på landet var som små bröstnålar och knappar. Det var inte mycket reda i mönstret, men det var en prakt som man aldrig tröttnade att se på. Gässet hade lämnat Ombergstrakten och for mot öster utefter Göta kanal. Den höll sig också på att göra sig i ordning för sommaren. Arbetarna gick och lagade kanalbankarna och kärbeströk de stora slussportarna. Ja, det arbetades överallt för att kunna ta emot våren, också i städerna. Där stod målare och murare på ställningar utanför husen och gjorde dem fina. Tjänsteflickorna hade stigit upp i de öppna fönstren och tvättade rutorna. Nere vid hamnen putsade segelbåtar och ångfartyg. Vi i Norrköping lämnade vildgässen slättbygden och flög uppåt Kolmården. De hade en stund följt längst efter en gammal backig landsväg som slingrade sig ut med klyftor och gick fram under vilda bergväggar, när pojken plötsligt gav till ett utrop. Han hade suttit och svängt foten fram och tillbaka, och den ena träskon hade glidit av honom. Gåskar! Gåskar! Skrek han. Jag har tappat min sko! Gåskar vände och sänkte sig mot marken. Men då såg pojken att två barn som hade kommit gående framåt vägen hade tagit upp hans sko. Gåskar! Gåskar! Skrek pojken hastigt. Far uppåt igen. Det är för sent. Jag kan inte få igen min sko. Men nere på vägen stod Åsa Gåsapiga och hennes bror Lille Mats och betraktade en liten träsko som hade fallit ner från himlen. Det var vildgässen som tappade den, sa Lille Mats. Åsa Gåsapiga stod länge tyst och funderade över fyndet. Till sist sa hon långsamt och eftersinnande. Kommer du ihåg, Lille Mats, när vi gick förbi Övets kloster så hörde vi talas om att det är en bondgård att sett en tomte som var klädd i skinnbyxor och hade träskor på fötterna som en annan arbetskarl. Och minns du att när vi kom till Vittskövde så berättade en tös att hon hade sett en goanisse med träskor som flög på ryggen av en gås. Och när vi själva kom hem till vår stuga, Lille Mats, såg vi en pyssling som var klädd på samma sätt, som också klev upp på en gås och flög sin väg. Kan det vara samma en som red fram här uppe i luften på sin gås och tappat träskor? Ja, det måste det säkert ha varit, sa Lille Mats. De vände på träskon och betraktade den noga. För det är inte alla dagar som man hittar goanisses träsko på landsvägen. Vänta, vänta, Lille Mats, Åsa Gåsapiga. Här står något att läsa på ena sidan. Ja, det gör det, men det är så små bokstäver. Låt mig se. Jo, det står Nils Holgersson från Vemmenhög. Men det var det märkvärdigaste jag någonsin har hört, sa Lille Mats. Godnatt, godnatt. Då syns vi imorgon.